Headlines from Australia. Sammanfattningsvis, Centern och KD har ungefär lika många väljare som Sveriges roligaste klipp har tittare. Då har jag en viktig fråga här. Är det någon pant på de här? Får man några spänn för det? Någon som vet det? Fredrik. Ja? Ja, just det. Vad bra. Kom in, Jens. Fredrik, det här är då din nya praktikant, Jens. Hallå? Fredrik, ta väl hand om honom nu. Tänk på att han får mindre ersättning än en fas 3-are. Ja, fattig men hungrig. Ja, men fan är inte det då? Nej, hörni, på tal om hungrig. Ska vi ta lunch? Kalla mig till operakällan. Nej, jag hoppar det idag. Jag har med mig lunch. Kör matlåda idag. Kalla mig till operakällan. Jag har med mig lunch då. Kör matlåda idag. Tja, två påsar. Sluta. Hej Jensa. Ja, så det blev en jamare till lunchen. Får man ta och kolla på den högkvalitativa sponken? Nej, sluta! Jag vet vad du håller på med! Om du vill ha kvar ditt obetalda jobb ska du ju ha jävligt seriöst snack om det där. Hemma hos mig. Du tar med ostbågen. Kom in då, Jesse. Så här ligger det till, Jesus. Du och jag är egentligen ganska lika. Två killar utan en sekin på fickan. Och där slutar egentligen likheterna. Vi ska jobba oss upp från botten. Vi ska starta ett företag och bli rika. Och vi ska göra det på det mest svenska sättet som finns. Vi ska koka. Koka. Ja, det var ett uttryck som jag hörde på en tv-serie då. Jag menar bränna hemma, det vet du vad det är. Ja. Det ska vi göra. Okej. Och så tar vi mer av den här skiten. Ska det verkligen vara så här mycket då? Helvete! Ut härifrån!